Hej, Ingvar Scheng, VD på Aprilice. Idag har vi en väldigt spännande unboxing och Europa-lansering av den senaste solpanelen från LONGi. Himo-serien gör Europa-premiär och just de här panelerna som ni kommer se på sajten bakom oss flygfraktades med express hit. Det som är väldigt spännande med nya serien är att i det lätta och kompakta formatet 1,7 gånger en meter så ser vi nu en mycket, mycket stor förbättring i effekt. Och den teknologin som kallas för HPBC-cellerna som ni kan se här saknar helt silvriga busbars, vilket skapar en väldigt estetiskt tilltalande yta. Samtidigt som man förbättrar effekten med 2-3%. Förutom effektförbättringen då, så ser vi också en väldigt positiv på tekniken som skapar att försämringsperioden, nedbrytningsperioden av cellen minskas med 25%. Det som också gör den här panelen väldigt intressant och tekniken intressant är att trots det kompakta formatet så får vi ut en väldigt hög effekt. Just den här panelen är på 425 watt. Och vi ser att det kommer få ett väldigt stort genomslag i totala kalkylerna för projekten och för slutkonsument. LONGi etablerades 2000 och är idag världens största solpanelstillverkare. Och det är väldigt roligt och innovativt tänkande av dem att hela tiden komma ut med nya produkter, nya tekniker. Och vi ser väldigt mycket fram emot att följa utvecklingen av produkterna. Tack så mycket!